I went down to the St. James Infirmary, saw my sweet baby there, lying still and quiet, so cold, so young, so fair. Ännu en gång var jag och Kevin på väg till fjällen. Vi hade kört länge och när vi kom fram fick vi gå genom natten. Kevin, som är lite rädd för björnar, höll oss säkra genom att prata hela vandringen. Oj, oj, oj. Uppåt vi går. Snart är vi i mål. Direkt vi kom fram så såg vi två stycken fiskar komma cruisande nära kanten. Kevin fick börja först. Tyckte jag ska kasta ut lite, eller? När ingen av fiskarna visade något intresse för Kevins flugor blev lite orolig för någonting han sa i bilen. Streamer rakt hela vägen. Bakar det inte, blir något dimmigt. Ja, då är det bara, då är det bara att sjunka så lågt till bollebaggen. Hela är skynt att kasta ut en fjädermygg om det är dimmigt och det vakar inte någonstans. Inte någonstans. Ja, då kör man med bollebaggen. Storlek 10 bollebaggen. Kanske lite lätt för tyg med någon koppartråd. Det är fagen. Jag förstod att nu är det bråttom. Men jag var för sen. 38. 39 nästan. Va, kan jag vara 39 centimeter? Kronbölle! Stäng! Kul start. Men till slut hittade vi en vakande fisk. Såg du, Albin? Det var såg tailen. Och där igen. Var du på? Ja, vad heter det? Ja. Ja, ett där långt kast. Ja, akta bara busken bakom dig. Åh, alltså den är ju inte liten. Alltså den här lilla pölen. Jag vet inte vart Kevin tog vägen. Men han fick bråttom tillbaka när han hörde mig skrika. Jag lånar håll. Till
filma. Ja. Snyggt! Oj, oj, oj! Så jävla snyggt! Jävla röding Albin alltså. Så jävla! 4:30 på natten. Det är då det händer. Oh, den, jag var helt säker på att den var felkrokad, men den är inte. Den är inte felkrokad. Men den var så jävla snö. Kolla. Ja, jag såg den och sen kastade jag. Och sen så bara drog jag så här lite så här upp. Du vet som de gör när de när stig, alltså nymfen stig. Ja. Då gick den och kollade. Så då föll den efter. Och sen la jag ett till kast. Och sen bara börjar dra den så här sakta uppåt så här. Och så ser jag bara att den går så här, så bara. Fy fan vad härligt. Ja, känner jag bara så att linan far lite så här bara. Och sen satt den där. Jävla kung alltså. Som ni kan se i den här lilla hålan. Sådär ja. Efter 20 timmar vaken då har man en jävla röding på 45 centimeter. Fy fan. Åh, fy fan vad roligt. Det är en underbar jävla morgon i den här lilla jävla pölen.